lilla vän. Hur kan du säga nej till en sån man? Är det på grund av grabbens gång? Va? Eller hans tondöva sång? Åh, nej. Att hans fötter liknar i natten kattat hit. Hallå? Och fast han tvättar sig tillräckligt luktar han ändå rätt så äckligt. Du har aldrig mött en man som en sån riktig läckerbit. Vad fint, men... Och syns det lite att jobba på, men det har alla till mans. Samantha snackar med renen. Det är ett av problemen, jag verkar inte riktigt i balans. Det här handlar inte om mig. Och syns det lite att jobba på, men ge honom en chans. Jo, för mycket går att lösa med en stor portion romans. Men kan vi inte sluta älta det här nu? Vi har faktiskt ett riktigt stort problem här. Helt klart! Berätta, Raring. Ah! Är det för att han är så skygg? Han är ju inte särskilt snygg. Eller att jag måste kissa mot ett träd. Det där behöver jag inte veta. Kan vi tolka denna vånda som en rädsla för det blonda? Att han står där modigt gör att andra ligger i lä. Vi sitter lite att jobba på en sämre framhållös. Har jag inte alls? Vi garanterar vi ska få det. Sluta, sluta! Det räcker! Hon är förlovad med någon annan, okej? Okay? Visst har hon lite att jobba på, men... Det gör ingenting. Det krävs ingen begåvning med en skenförlovning. Och förresten så ser jag ingen ring. Visst har hon lite att jobba på. Vi hänger på en liten ring. Spola hennes polare så ska hon alltid fixa sig. Ingen garanti. Men kärleken är underlig. För underlig magi. Det är lätt att välja fel när man lever under press. Men en kärlek korsar hjärtat fast. Kärlek korsar hjärtat fast. Det är då det blir som bäst. Samt kärlek den är bäst. Visst har alla lite att jobba på. Men det är därför vi är här. Vem är de? Systrar! De inte höger som gäller oss var. Det riktigt, riktigt viktiga, ärligt, härligt känner man är... Tager du Anna denna Kristoffer till din trolläkta man? Vänta, va? Det är ett bröllop. Anna!